hade jag kunnat använda turbo. Men jag vet inte hur fan gör man det. Nu har jag ju bara kört på datorn. Ja, ah, där är nej! Det tangentbord. Alltså det... Jag tar dem på raksträckorna, men det hopp ändå. Åh, vilket hopp! Nu skulle Vigen vara stolt över mig. Aj, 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 vad dåligt. Gasa, Slyna! Ja, men jag vet att det ligger trea. Nej! Låt mig vara! Titta nu, det är nu min period kommer här. Först drar vi det här hoppet. Sen fortsätter vi gasa, så drar vi nästa. Det är så det går till. This is how we do it! Nu ska vi se om vi kan plocka de här två. Inte borde för den här jävla svängen, men nu har vi det här uppe! Nu har vi det här uppe då! Titta! Och så nästa! Oj, oj, oj! Oj, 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 den kurvan. Åh, det var ännu mer kurva. Jag kollade inte på kartan här liksom. Jag kollade ju... Bra! Man drar ju rätt igenom så att säga. Jävla fetto! Vad håller jag på med? Låt mig vara! Jag är faktiskt en väldigt sofistikerad kvinna. Den svängen! Den svängen! Vad säger vi om den? No! Alltså det här är det nervöste. Det kanske är varven jag... Ja just det, var det. Aj. Go! Vad fan är det här? Oj, oj, oj. Vad gör man inte? Nu kan jag kan jaga på första platsen. Slatan! Och så får jag ju börja där. Vad är det för något? Och det där med 70 det hoppe. Vart tog han vägen då? Åh, han är där. Åh, vad bra. Jag trodde han var långt bort. Ja, nej! Fitta, jag kommer inte ha det. Eller, jo, det kan jag göra. Jag gör det! Jag gör det! Smell my finger, it smells like poop. Den satt fint.